Yay! Kul att vara tillbaka. Hej och hjärtligt välkomna till Hästnets sommarspecial. Jag är Pontus Hugosson och här har vi Stefanie Holmén. I sommar kommer ni få följa oss två när vi hjälper fyra ekipage från backen i Hästnets sommarspecial. Ja, så vi ska alltså agera tränare nu då. Ja, det kommer bli väldigt intressant. Mm.